Hej och välkommen till Äventyr i blodet. Nu är det dags att spela in tredje delen av min vandringsserie här om Soteleden. Sen nu jag lägger upp det, jag kanske bara gör det till två filmer eller så, det får vi se. Jag befinner mig här vid Hogenäs industriområde och har idag tänkt att vandra en cirkel runt Klevekilen. Man kan säga att jag kommer gå härifrån till Vejen, sen vidare mot närmare Kungsan och så avslutar vid komma fram till Hovenäset och så jobbar man tillbaka hit. Det är en lite kortare sträcka, 9,1 kilometer mätte jag den till. Så det blir nog en fin dag. Idag det kommer lite snö och det är nästan en månad sedan jag spelade in de förra delarna. Det har varit lite jakter och grejer emellan och då hemma en vecka i corona och lite sådär. Men nu är vi fit for fight igen, så nu kör vi. Så kommer vi in i själva naturreservatet här, Klevekilen. Brukar jag paddla in i rätt som det är. Då kommer man här, så ligger Hovenäset här då. Då kan man paddla in under bron. Så brukar jag gå en bra bit in här, men det är väldigt, väldigt, väldigt grunt där. Så att jag brukar bara göra ett litet varv runt Lottasholmen som ni ser där. Men ja, nu tar vi och går runt till stan istället. Gått igenom vägen. Ja, gå in här på motionsspåret som också ligger ihop med själva Soteleden och på väg mot Hovenäset.
då har jag precis gått igenom Hovenäset. Här har jag varit mycket som barn. Ja, hela nästan leden här. Det är bara en liten bit bort på ena kanten jag inte har varit och gått på tidigare. Så att detta är verkligen som att gå i liksom, min hemmatrakt. Jag är från Kungshamn och det här är ju Kungshamn och Vejern och Hovenäset och Smögen sitter ju mer eller mindre ihop idag. Så ja, det var bara en liten bit kvar idag. Retsticka kan vi kalla den för. Ja, jag har bara någon kilometer, inte ens en kilometer kvar nästan. Så jag får tacka för att ni har tittat denna gången. Jag kommer bara gå förbi en plats som heter Orvik. Ja, check runda. Det var mycket att gå på grusvägar och så. Men idag när det var glattare så passade det jättebra. Kan jag rekommendera den här turen. Det är väldigt check, men för mig känns den som väldigt hemma. Glöm inte att trycka in prenumerationsknappen och följa mig på sociala medier. Äventyr i blodet på Facebook och Äventyr i blodet på Instagram. Yes!